Men även om man har keepen så vill han gärna ha en minimum på bordet. Alternativt en innovate eller någonting för att även kunna döda den. Annars om man bara står och silencer den så får Powder fortfarande en trade utav det. Ja, jo. Men det är inte så mycket alternativ man har när man... Man får liksom... Du har rätt, det är inte fyskam. Så det är tyvärr två hero power här från Quebec. Han har inte så mycket val han heller. Se scenarius här igen. Frågan är om Powder satt och kollade på förra matchen mellan Quebec och Knugen. Så han såg att Quebec spelade en lite långsammare variant av druiden. Han har tagit med sig den informationen hit. Där kommer Wildgrotten väldigt för sent tyvärr. Han är redan i det stadiet han vill spela lite kort kanske. Precis, nu vill han ju egentligen spela hela tiden för att hålla upp det här tempot. Ja. Det är ju större chans att vi kommer se den här Wildgrotten för Ekardo i slutet än att det kommer ses för att komma upp i mana. Jo, men verkligen. Se vad Padre vill ha för snärfäten. Corruption, Blood Nymph eller Voidwalker. Måste väl vara en Voidwalker där för att skydda. Alternativt en Corruption, den är inte jättedålig här heller. Corruption kan vara värdefull i slutet. Tvinga Quebec att göra någon sorts trade som man inte vill. Ja, men precis. Dylikt. Men även som du sa där, Voidwalker hade kunnat skydda hans drake en törn, men overall tror jag att han gjorde rätt val med Corruption här. Ja, en del val här. Men det finns ett som är på kurva. Frågan är om man vill spara löten för lite senare. Jag vet inte alls vad som händer för mig här. De är fortfarande in-game i alla fall, eller? Ja, det ser ut som en plan där borta. Frågan är om internet har gått för oss. Nej, eller ja, det kan det vara. Nu är mitt hearthstone nere i alla fall. Och ditt med. Så, jag vet inte ens om vi hörs då alltså. Nu byter vi till våra vackra ansikten istället. För medan vi försöker ta oss tillbaka in i den här sjukt spännande finalen mellan Powder och Quebec. Okej, så vi är i alla fall och frågan är om vi hörs. Det antar jag att vi gör. Okej, så vi har, så det du tänkte justera var om man skulle spela sin låter på kurva där. Ja. Och just mot Renolock är det väl lika bra frågetecken. Han hade Pallet Shredder som alternativ. Ja, det är frågan. Låter bli ett sjukt starkt kort för att låsa ut Renolocken senare i gamet och från liksom starka removals med Shadowflame, Hellfire och så vidare. Så jag tror att han valde att lägga en shredder där den rundan istället för... Men även om Renlocken inte på samma sätt är lika beroende av combo vi ser, du säger Shadowflamen där, men har han ändå ett bräde så har han fortfarande råd med Shadowflame. Den kostar 9 mana till exempel. Det är mer att visst han skyddar sig mot att lägga ut en minion plus Shadowflame. Ja. Men vi ser här om vi kan få igång internet snart igen. Det är så att de packar ner lite på det här lånet eftersom det är det sista som händer. Så det är säkert någon nisse här som har dragit någon sladdfel. Eller... Jag tror att det är något litet busfrö som har varit där. Möjligtvis ifall det är någon på lånet som har dragit med sig ett råttdjur som har gnat sig under en sladd. Jag är säker på om det är fallet. Men... Alltså du är on fire med skämten alltså. Det var någon som skrev i chatten förut. Jag vet inte vad han har tagit i pausen. Någonting är det helt klart. Ja, som en gud. Alltså jag ser ju typ härifrån och jag tror att Powder la ut en Dr. Boom. Så mycket kan jag säga. Och jag såg också nu en swipe. Så det är så långt vi kan komma med vår casting just nu, att Powder har lagt ut en Dr. Boom och att Quebec har lagt en swipe. Ja, du ser det härifrån alltså? Ja. Ja, men då så vad, vi behöver ju... Jag vet inte riktigt vad problemet är. Ser ut som att Quebec lägger en hero power där, slår face, ja. Okej, det är tomma brädan i alla fall och vi hoppas på att vi kan försöka lösa det här så fort som möjligt. Det skulle vara väldigt tråkigt om vi skulle missa finalen plötsligt, men
worst case scenario här ser jag är nog att vi kanske missar första matchen. Ja. Och sen kommer de inte starta andra matchen förrän vi får igång där. Ja. Så. Vi hoppas på att vi kan komma så snart som möjligt in i matchen. I alla fall. Så. Det är lite... Vi har inget nät. Okej, så är det ingen har hört någonting? Nej, vi har inte internet. Nej, vi har inte internet. Knas. Vi är fortfarande inte osäkra på om någon ens hör oss. Ja. Så vi ser. Jo, de ser oss. Gör de det, verkligen? Ja, de gör det. Ja, de gör det. Okej. Okay. Ja, men då så. Ja, men då är internet här i alla fall. Japp. Ja, men då så. Då ja, det är inte så mycket vi kan åt där. Ja, jag skulle vilja be dem att köra någon sorts paus medan vi väntar så vi kan få komma underfund med vad som händer, men ja. Alla springer runt här nu lite galna. Ja, det är lite kaos. Det är bara någon... att prata, så lätt är det inte bara att prata, men... Nej. Har du någon schysst magitricks du vill visa? Nej, men om vi har haft trådlös så hade jag i alla fall kunnat springa fram och... Ja, det är inte så jävla snyggt att stå bakom Powerellos. Okej. Okay. All right. Vi får här att nätet kommer komma. Ja. Ja, matchen pågår fortfarande och vi kommer se... Ja, som sagt, i värsta fall så missar vi första delen. Yep. Av matchen. Men den är fortfarande pågående, första matchen. Det ser härifrån ut som att Powder ligger lite i övertag. Vi ser inga HP man... eller någonting, men det är väldigt stort bräde från Powder. Vi ska kolla här om vi har fått ett nät på våra datorer. Så där ja. Du har det, du kommer in. Då ska vi se om vi kommer in här. Japp, japp. Det är på gång. Så där ja. Nu kommer vi visa matchen här så snart som möjligt igen. Så ber som hemskt mycket om ursäkt för att vi missade det där. Alltså, spännande final. Det är i alla fall inte vårat fel. Så att vi har ju ryggarna för igen. Det tycker jag är väldigt viktigt. Att vi inte gjort något fel. Ja, det tycker jag är väldigt viktigt att betona här. Att vi är rätt så ofta felfria. Ja. Ibland. Ska vi se här. Det är skönt att vara det någon gång i alla fall. Om spelarna har fått informationen om att vi har blivit disconnectade så att vi kan spectate dem direkt. Jag kan komma in på Powder direkt här. Ja, Powder lyckades sno en Emperor där. Okej, du är inne i matchen. Yes. Ser aj, aj, aj. Ja. Okej. Bra spelat av Powder här. Jag skulle vilja skylla på Arangö. Totalt ägd, vill jag säga. Att Kevick blev där. Eller var det Powder? Nej, det var Kevick. Ja, 1-0 till Powder efter en så intensiv match. Herregud. Skulle han ligga Lotep eller Shredder? Okej, vi har alltså 1-0 till Powder. Han vann med sin Reno Warlock. Ja, väldigt övertygad minst där. Det var... Lite tråkigt för oss att inte se riktigt vad han har för kort i det, men... Ja, men det kommer... Så är det. Förmodligen inte att hända igen. Okej, okay, det betyder... Då dödar vi någon. Kevecks druid försvann där och han kommer nu ha sin Rogue och sin egna Warlock kvar. Yes. Ja, vad tror du han pickar här inne i Warlocken? Tror att det är Rogue eller Warlock? Vi kommer se en Rogue va? Tror inte det? Han har ju en minion-based Rogue lite där så att det måste nästan vara större chans med en sån än en vanlig Rogue i alla fall. Ja, vi ser... You have been removed from spectre. Okej, nu är det... Nu är det ju personligt också. Det gillar jag inte. Det var bara jag också. Så kaos. Lol. Vi ser i alla fall Rogue mot Renolock. Pader på sin Renolock här eftersom att det är Last Hero Standing. Han måste fortsätta spela den här tråkiga leken. Även om man skulle vilja sweepa det med druid så får han inte göra det. I det här formatets regler. Vi ser en Leeroy från Powder. Det betyder alltså gissningsvis att det är en combo Renolock. Ja. Och inte en Elise Renolock. Ja. Drakar Reno. Den fick han lite skit för i pausen här faktiskt. Ja. Det är också lite intressant att en
Det jag spelar med Arkham Golem och det jag spelar med Leroy Jenkins. Vad som är bäst utav de två. Ja. Medan Leroy då ger ju mer skada. Alltså, I state the most obvious här. Ger ju mer skada, men kräver mer mana. Så att ja, med Arkham Golem är det större chans att kunna få ut sin combo utan att ha något i Emperor. Man behöver inte vänta lika länge. Ja, alltså det finns ju argument på båda. Många, de som väljer att spela Leroy-versionen säger ofta att du kommer att dra in i Emperor innan du kommer lägga din combo ändå. Liksom. Ska du avsluta med kombon så kommer det vara oftast i väldigt, väldigt sena rundor ändå. Så då är det ändå bra att ha extra reach. Så Paddy tänker på att lägga Argus här. Kommer förmodligen trada med den också. Så förmodligen jämnar ut brädet här. Nej, det blev en 1-4 istället. Hur påverkar den här nu tänkte jag? Ingenting för Quebec. Men, och ingenting för Powder just nu. Nej. Ganska ledsen Jaraxus dock. Ser ut så att... I will never be played. Aldrig spelat. Ja, Solstar loaded där. Och jag menar, Powder har ju inte jättestor bråska med att få ut den här. Eller jo, han ville kanske spela en Dark Peddler nästa runda. Men han vill gå face ändå. Ja. Han vill inte slösa sina små skador på någonting här. Skulle du kunna föra micken lite närmare munnen här bara? Nu är det så lite bättre. Kevex turn här, 5 mana, vill göra rätt så tidig sap, vill få högt tempo här nu och avsluta den här matchen så tidigt som möjligt. Ja, han är trött på Hearthstone nu. Det är öl och poker som står på menyn för Kevex. Och sen, ja, vad tror du vi ser här? Den är väldigt problematisk, den här Weblorden. Ja, det är nu så jag tänkte att han kanske hade velat spela en Dark Peddler, men kommer se mer värde i Sylvanas. Vilket ja, är också helt okej, som han precis som en sap också. Skulle Kevek ha sin andra sap här, vilket han inte har, så hade han haft otroligt starkt både bräde, fått ner honom hårt på en tidig basis. Ja. Ja, Sylvanas den där är väldigt problematisk. Han skulle ju vilja ha en till säp här. En till säp skulle ju verkligen sätta Kevek i en tempoposition. Men Paulus sitter dock för... inte på en enda heal för om man inte räknar sig från Sol. Så oj, han väljer att Han väljer att bara köra i Olofstyle. Oj, oj, oj. Okej, jag kommer kunna döda den direkt. Okej, men det är nog en rätt så safe play här. Och han väljer att inte slå med sitt face bara för att han har en oil. Jo, han gjorde det ändå. Okay. Jag trodde han skulle spara den för att han hade oilen där. Ja, tänkte jag också det. Han hade spelat lite runt hälften. Kanske där. Lite rädd för en os också, tänkte jag. Ja, så kan det också vara. Nästan alla renlocks gör det. Ja, sprint är ju otroligt bra för Kevek att han sitter på här. Kommer ju verkligen hjälpa honom att komma tillbaka in i matchen. Eller han är ju förarsättet i matchen. Det ska men vi att, ju verkligen säga. Ja, att kunna fortsätta hålla sin press. Ja, även verkligen. Om hans board skulle dö. Ja. Så, ja. Det jobbiga är, man vill ju verkligen lägga den där sprinten tillsammans medan man har ett bräde. Det är ju då den är som absolut starkast. Men ja, 1-1 är ju en 1-1. Och det är ju en Nerubar of Weblord som skadar ju Powder mycket mer än vad det gör på Quebec. Den är ju faktiskt riktigt jobbig. Alltså, särskilt om man under någon turn ville spela en Dark Peddler för att försöka få lite value, så han tvingats till andra plays. Ja, men verkligen. Han vill ju spela teacher också för att hålla uppe pressen. Så... Okay. Lite konstigt. Ja, det bara fortsätter. Den här webblåren bara fortsätter och fortsätter. Ja, och förstöra. Riktigt boost för det. Siphon Soul, ja.
Vänta, nu ska vi se. Hur mycket damage är det här egentligen? Jag tror det där hjälpte Kevek lite. Eftersom nu kan han få in en... Ja, där är det över. Ja, där är det över. 100%. Visst är det? Ja, 5 ja, plus det... 12. Ja. Det är ju hur mycket skada som helst. Det är 100 miljarder. Åh, oh, herregud. Over 9 million. Ja, och Kevek kommer jämna ut den här serien. 1-1 om han lyckas hitta sin mus och till Preparation här... Oil Oil. Nerubar Weblord. Vänta, MVP. Han vill ju göra på ett lite annorlunda sätt. Men det slutar ju fortfarande i vinst för honom. Eller? Gör det? Han har ju fortfarande två tinker och en bait för det. Han hade ju alla sätt att kunna hinna på vann. Fast han kan ju inte slå. Nej. Nu, Väl, han hade inte lite eller jag? Jo, han hade solklar lite. Så... Slight misplay här, ska vi se om... Slight misplay, det är ju... Slight... jag ska grov misplay, då han kan... Man har fortfarande ingen heal i... Powder Slick. Ingen punish där. Alltså det fanns ju typ... 7 av 9 plays var Lethal. Ja. Jag försökte gå lite milt där på Kevin, men... Okej. <Okay. laughs> Det var faktiskt ganska grov missplay. Jag hade Powder där till exempel dragit in i en... Reno. I en Reno, ja. Så hade det varit... kalasknas. Då hade jag ju slängt iväg. 4 eller något. 6 kanske då? Ja. Var det 6? Alltså typ bara en Farseer om man inte hade använt den. Ja, fanns... Eller Farseer hade ju fortfarande varit liten, men... Men vi 17 hade det varit Lethal, ja. Ja, det var Lethal. Ja, han hade ju Prep, Oil, Oil. Ja, det var Lethal. Det var långt Lethal. Ja. Det var... Så, det höll... ja. Reno hade varit... Då hade det blivit otroligt straffat. Ja, verkligen. Då hade det stött... verkligen en helt annorlunda serie. Kan du tänka dig... 2-0 är ju stor skillnad från nätet. Liksom. Alltså jag är lite förvånad över att se så. Alltså jag har inte riktigt ord. Det var ändå 2 stycken oil med prep. Men ja, okej. Okay. Det var lite knas. Ja. Det är lite knas som man kan säga. Det var inte så många. Nej, det var ju ganska mycket knas. Powder får i alla fall dumpa sin rena lock efter det där och sätta sig på sin control warrior istället. Tänker vad han ska mulligan här. Han kastar bort hela skiten och Kevek väljer att spara prep och deadly poison, så han är lite sur över att Shredder är ett sjukt bra kort i just den här matchupen. Jag är glad över att ha ett coin på sin sida också. Brawls är ju hyfsat värdelösa kort mot Rogue. Värdelösa ska man inte säga, men... Mindre värde än vanligtvis. Det är inte bland de bättre som... Rogue brukar oftast ligga på 2-3 minions bara och få ut sin skada därifrån. Ja, men precis. Det kan ha lite värde... lite mer värde mot Kevins... Kevins Rogue, då han spelar Dr. Boom, om jag inte minns fel. Så den kan ha en... Han kan hitta någon sorts användning för den. Frågan är om han spelar fan här, va? Innan själva Oil-Rogen kom, då var ju Rogue typ helt chanslösa mot Warrior, men... Oil-Rogue har i alla fall lite större chanser, som det är rätt bra burst med den. Ja, verkligen. Utsläckotet. Så Padra 2 var det. Antingen spelar han Elise eller Bash. Man väljer att spela Elise där. Båda trade är väldigt bra, men tänker om han vill spara den här Bashen. Antingen så är det en Zap här. Zapen är ju otroligt... Han kan han få 2 på, va? Vad sa du? Då kan han få 2 på. Ja, det är dubbelt så kul. Men han kommer... Ja, han vill ju att spara sin backstab, Viserate här. Hade kunnat... Fast ja. I Viserate tror jag han hellre vill kanske använda sen antingen... Ja, för vad?
Jag vet inte. Ansiktsskadan är ju rätt. Vilket då han vill kanske bara fortsätta slå med trepan. Ja. Frågan är om jag kommer se en kilsnäm här på den här larvfällen. Det var ju ja. En av de roligare sätten att avsluta en sån här match är ju att shieldslamma en Wrathguard för otroligt mycket armor som Warriors kan komma upp i med just det. Det har aldrig varit just. Så det har vi faktiskt inte sett ännu. Jag måste säga att det ser rätt bra ut för Powder just nu eftersom han sitter med sin Justicar. Vilket gör att han kommer ju kunna få upp rätt mycket HP rätt så tidigt här nu hela tiden. Ja. Så han kommer att dra iväg ur den här väldigt mycket värde av det. Väldigt snabbt tror jag. Sitter man till Shield Slam också. Otroligt bra kort i den här matchupen. Så Kevek kommer använda sitt ansikte och slå in i den där stenväggen som heter Justicar Truework. Ja, det spelar inte så stor roll. Hans egna HP i den här matchupen. Han vill ju mest pressa ut skada. Nej, jag tänkte mest på smärtgränsen som Valera klarar av. En belgare kom ut här. Okej, han har rätt bra eviscerate här nu tillsammans med den här draken i alla fall. Ja, han ser ju inte dessa brawls så att i Keveks ögon här vi ser att han har två stycken preps men ingen sprint. Sprinten hade nog gärna velat dra. Ja, verkligen. Det kan bli en tomb. Eviscerate. Ja, då kommer ju samtidigt Brawl få ett ganska... Ja, Brawl. Om man väljer att lägga en tomb i det här så kommer ju... förmodligen se en Brawl i alla fall. Det här är... Nej, inte 2L. Det här är nog ett bättre play på grund av att... På grund av att... Nej, jag vet inte varför. Ja, det är säkert bättre. Cyclar en fan också. Får ut lite 1-1-or. 1-1-or är inte så sjukt bra ändå. På grund av den här brawlen. Ja. Det Powder inte vill se här är att Violet Teacher överlever. 1-1-or är det optimala för Powder, men... det blev en Violet Teacher alltså. Men han har svar på den ändå. Ja. Inte för att han ville använda det direkt, men... Ja. Men det blev som det blev. Tumpillager. Jag antar att Kevin gick lite år innan. Han vet redan att det här är matchup. Han har väldigt svårt för. Så det är därför han zappade Sludge Machine för att få ut den här 4 extra skadan från till exempel Acid Raken och på så sätt nästa turn kunna kanske inte riktigt finisha det men sätta lite spiken i kistan som man har. Just nu har han ju Deadly och Oil och Blade Flurry så att det är mycket skada från Kevex hand men ja. Nu har vi nog kommit i det läget i matchen när det är för sent. Ja, det är lite kaos här ändå. Dr. Boom upplockade dock. Det var väl bland det bästa han kunde dra men vi ser att Powder upplockade upp en Big Game Hunter också. Så det är lite fram och tillbaka här. Ja, vi har både Brawl och Big Game Hunter för detta, så... Ja, det... Brawl lär det inte vara, det lär ju bara Sludge, Big Game, kan tänka mig, och bara Hero Power. Ja, möjligtvis en yxa för att slå en av bomberna också. Osäker på om han väljer att göra det. Ja, jag tänkte att han vill nog Hero Power så mycket som möjligt. Ja, ja en Hero Power. Särskilt nu när han har fått en Justicar. Ja, men precis. Det håller jag med om. Ja... Det som är svårt i den här matchupen är ju att du måste ju ta risker som Rogan att välja att ta de här riskerande tempoplaysen. Men det är också väldigt viktigt att veta när du ska ta dem. Det är inte bara att göra riskspel hela tiden utan du måste veta liksom, är det värt att ta den här chansen eller borde jag göra något annat play? För att bara återgå lite till när han valde att säpa istället för Eviscerate så hade han nog hellre spelat Eviscerate bara för att han vet ju om att Sludge Machine kommer komma tillbaka och den är ju riktigt jobbig eftersom den har sin Deathrat som också är tån. Då hade han ju fått den liksom borta. Nu sitter han med det här. Han hade kunnat få ihop ett skitstort vapen men tvingas att slå Sludge Machine istället. Ja. Så
Ja. Ja, Lothem kommer ut och han har... Ja, in... sitter på en preparation banden som inte gör så mycket just nu. Det han vill se en sprint här så han kanske kan dra in i mer hot. Han har dragit ganska bra dock för att komma sitta på en brawler här. Brawler. Ser att Powder har en Harrison Jones, vilket är den här matchupen som vi sa tidigare. Oj. Aj, aj, aj. En till dålig brawl. Ja. Och bra boombot också. Och där kommer Roylen, men oj, oj, oj. Jag tänkte precis säga det att den här Harrison gör inte jättemycket för att förutom för Cardo, men precis då drar han sin oil. Ja. För jag såg lite framför mig hur han skulle ha bara lagt den bara för att få kort, men just nu är den riktigt jobbig, ja, för Kevek. Ja, det måste ju bli en Harrison först, va? För Harrisonen är väl en 100% där att han lägger. Och det är en unstable goal också. Den måste väl komma ut nu, eller? Skulle jag kunna tänka mig. Yep. Inte bara för att Paddy ska kunna exekuta den där nästa runda också. Backstab gör in... Alltså det där, det var nära den där Harrison Johnson. Not to be that, men den där Harrison Johnson räddade honom från lite precis. Nej, just det. Slaget hade ju varit in i golem. Aj, aj, aj. Larvade till mig där lite. Ja, det där är Lethal från Powder. Och han kommer att gå upp 2-1 mot Kevek här. Japp, och Kevek har kvar sin Renolock. Med Elise Starseeker. Japp. Som man har blivit lite för. Anledningen till att... tittarna också ska få reda på lite. Diskussionerna om Elise Starseeker i Renolock var för att Renolocken har så pass många kort som man inte riktigt har råd med att ska kunna bli helt enkelt bli till Legendaries. Det är så pass många speciella kort som har sitt egna syfte. Och att nästan i varenda match mot er så där blev att han hade den i sin hand länge men inte kunde spela den för att han behövde det han hade. Ja, precis. Vilket är en rätt så fair point. Men okej. Okay. Ja, det fanns argument för att han borde ha spelat den tidigare och sådär. Så Powder har alltså två stycken chanser nu på att bli vinnaren i bunkern LAN. Och ta hem 5000 kronor. Jep. Det är inte fy skam att gå hem med 2500 heller, men det är ju ära, heder, allt. Japp. Allt står på spel. Ja, och skryta om det livet. I pokerbordet efteråt. Och det är första editionen av Bunkern LAN också. Ja, det är ju värt att nämna att man är regerande mästare. Ja, vi ser en Abusive Sergeant. Kommer förmodligen inte komma ut där. Nej, mot en warrior är det ju inte någon nytta alls. Ja, jag skulle kunna dra en liten luring om att du är Zoom, men jag tror att Powder är fullt medveten om att du spelar Elise Starseeker. Nej, jag tänkte mer mot vad du måtte. Ja, det gör jag kanske. Ja, men det är också... Men han har ju för sig sett att det är hans Elise Starseeker. Reno Dragon Lock. Ja. Twisting Nether. Ja, i tap in till Warriors Hero Power. Ja. Mycket Hero Power i den här matchupen. Lite Resident Sleeper som chatten brukar kalla det. Hero Power in fortsätter. Till Hero Power. Ja, kukmätartävling om vem som kan trycka på sin knapp hårdast just nu här på bunkern LAN. Paddy plockar upp en bash där som kan... Ja, han hade ju fri Deathbite som hanterar, men är ganska bra också. Ja, det gäller ju att försöka spara sina resurser, precis som jag har sagt flera gånger idag, kontroll med kontroll, att försöka få så mycket value för sina kort som möjligt, för att det är inte omöjligt att det blir till ett alla, kanske just fatigue, men att alla kort får ses. Och då gör det mycket om man kan få mer och mer value för sina kort. Bra brawls till exempel. Ja, verkligen. Försöka få den andra att använda sina
I Kevex fall får Powder använda sina shield slams och executes på taget han kanske egentligen inte skulle ha känt sig så bekväm med att göra. Ja. Men återigen en tidig Justicar här. Frågan är om han inte borde ha gjort Implosion först för att backa upp den med sin Mortal Coil där. Jo. Tänkte jag precis säga. och det var ju precis det som hände, att han rullade två och Kevin sitter med handen i pannan. Lite fail fish emote. Not like this. Ja, det blev en extra sexskada i ansiktet på Kevin där. Det kan spela roll i slutändan, men det är inte helt säkert när det är just i den här matchen. Hans enda sätt att skydda den här Jessica är att lägga upp hans supergoal och bara hoppas på att Kevin inte har något svar, men vi vet ju om att han har motorkollen sen innan. Ja, frågan är, ja. Han använder ju sin drake där också, vilket är en av de få drakarna i leken, så han inte kan använda sin Blackwing Corruptor förra rundan mot Justicar där, vilket var ett sjukt starkt play. Ska se vilken drake han använt. Azure Drake. Ja. Osäker på om det är lite tilt från Kevin. Faktiskt. Nej, men det är flera missplays här nu. Ja. Det behöver inte bara vara tilt. Det har varit en lång dag med många matcher. Ja. Ska tilläggas också. Jo, det är bara tilläggas. Att hålla fokus under så här många timmar är inte så himla lätt. Ja, jag vet inte ens vad jag pratar om längre. Nej, vi har märkt. Jag har ju bara pratat med munnen liksom. Så. Ja, du är vad vi kallar en quote machine just nu. Väljer att lägga en revenge, han har ändå två och revenge är inte jättebig i den här matchupen anyway. Han vill väl kanske ha en för kanske en nerd execute i slutet. Ja, lägger en dum sig där. Han har väl inte så mycket andra plays att göra, men han har 10 kort också på handen så han kan inte bara lifetappa. Ja, det är väl den han kan göra egentligen. Om man inte vill lägga en abuser. Vilket kanske, ja. Doomsayern kommer ju inte ge så mycket value senare ändå. Nej, jag känner det också. Så, ja, alternativet hade väl varit att lägga kanske Bran, Hero Power. Ja, Branen kommer väl förmodligen att bli mega mördad om den. Alltså, vad är bra att bli brandad i den här matchupen? Abuse Sergeant är ju faktiskt helt okej. Ja. Dark Pedlen vill man ju kanske se, men den är ju redan använd. Ja. Antik Hillbot finns ju, men inte lika värdefull som mot Agrodex. Ja, Azure Drake har ju också blivit använd, så. Twilight Drake finns ju. Twilight Drake finns, just det. Och den har vi inte sett i det här gamet, nej, just nu. Hade du väljer att droppa en Acolyte här? Ja, alltså, han är ju inte lika stort behov av två eller tre draws i den här matchupen. Nej, han ligger ju väldigt, väldigt långt före i, eller långt efter, om man kanske man säger, i fatigen. Så jag tror han känner sig väldigt säker om han lägger den här. Kevek får lägga en Hellfire här, alternativt en Dark Bomb. Det är lite jobbigt för Kevek, för att han måste hela tiden spela någonting annars overdrawn. Ja, vilket gör att Powder behöver egentligen inte spela någonting. Kevek måste ju använda sina kort som hela tiden. Så inte nog med att han måste lägga någonting hela tiden. Han kan inte Hero Power eller, vilket är en av hans. Nu vill han ju inte det på grund av att han redan ligger före i Cardross, men som är en av hans starka sidor, eller en av hans fördelar. Ja. Där, att han på ett sätt kan lägga ut kort och hela tiden bara fylla upp sin hand. Ja, så är att, ganska stark. Sen om man nu drar åt andra hållet så spelar armor inte jättestor roll heller. För att Kevin, om man vinner
och bara, då kommer han slå ner den här ramen. Ja. Det är om det blir till fatigkrig sen. Ja. Och där ser vi den berömda Elite Star Seeker. Ja, den omtalade. Omkritiserade. Säger man omkritiserade eller bara kritiserade? Det måste bara vara kritiserade, tror jag. Argt kritiserade. Ja, det med en kritiserare kan även vara på ett bra sätt också. Ja, det kan det ju vara. Men det var det ju inte. I det här fallet var det inte det. Omkritiserat kan man inte säga, jag är rätt säker. Kritiserare, okej. Okay. Ja. Det är nu jag vill se en, vad heter det, Wrathguard från Empire Shadow. Ja, det är nu eller aldrig. Det är ju sista gamet här. Visst fan kan det finnas en Empire Shadow i en arenalock? Nu kan han ju säga kattatten eftersom han spelar så mycket liv och så shit, men... Eller vad säger drakar? Ja. Det här har varit så roligt. Ja, det är något jag verkligen vill se. Det var något jag kallade första gången jag såg kortet. Så här, det här playet kommer hända. Och så var det en dag senare på trollen. Precis det som hände. Nej, det är ju inte helt, alltså, det är inte helt orealistiskt scenario liksom. Nej. Men Powders, han ser inte så himla fräsch ut än heller. Nej. Han har mycket removal, sa han, men han har inte några riktiga minions som är värda att slösa dessa removals på. Nu kommer ju Dr. Boom här, men det kommer ju bli en riktigt fin brawl här från Powder. Men han har varit så otursam med sina brawls hittills. Väldigt, väldigt otursamma har han varit. Kevek har ju fått sitt bästa minion nästan varje brawl och Boombotsen har ju träffat. Men jag har inte riktigt gått hela vägen för Kevek just nu ändå. Nej. Men Powder har ju... Vad vi i alla fall inte har sett... Vi har inte sett någon misplays. Det har spelats väldigt stabilt av honom den här turneringen. Ja, men Powder är ju... väldigt stabil spelare. Ja, absolut. Absolut. Jag har kastat honom en gång tidigare. Och, det är alltid Powder plays. Han brukar ju nästan alltid komma rätt långt hela tiden. Va? Ja. I många turneringar, så att ja. Ja. Han är lite lik Thais på många sätt. Tycker du inte? Utseendemässigt? Nej. Jag tänkte mer på spelstil och hur konsistent han är och sådär. Ja, absolut. Thais är väldigt bra spelare. Utseendemässigt kan man säga. Nej, det tror jag inte. Här har han ju faktiskt... så många sätt att dela med den här Dr. Boomen på, så att det är nästan arvigt. Det är 95% av hans skott. Ja, han skulle nästan execute, kunna... Execute, Shieldslammen, Big Game Hunter, Revengen tillsammans med Executen. Ja, vet du vad han skulle kunna göra? Han skulle nästan kunna ta valfritt husdjur och lägga på tangentbordet. Så kan du göra playet åt honom. Så jäkla söt om det blir Act of the Pain då. Eller Bash. Ja. Nej. Han väljer Revenge Execute. Ja, nej, det blev ingen Act of the Pain. Shieldslammen är nog... alltså... ska vi se... ja, nej, här borde det vara Vigan Hunter, va? Ja, jag tror det. Svårt att hitta fler Big Game Hunter targets, så det är värt att använda dem. Det är väl Molten Giant då? Ja, men precis. Som kan vara en... Execute vill man inte riktigt. Det är den sista... Shieldslam. Nej, för Shieldslam är ju liksom, kan man använda på fler saker än bara en någonting med 4 eller 7 attacker eller mer. Ja, men precis. Den är lite mer consistent. Men lite återigen som jag sa, att Armon spelar inte lika stor roll som mot andra matchups. Jag menar, får Kevek ett bräde som Powder in av någon anledning 49 kilogram där inte skulle kunna dela med, så kommer Kevek kunna ta ner honom. Så att livet är inte riktigt allt här.
Även om det till exempel i en fatigmatch gör väldigt mycket. Ja. Men det är Powders match att förlora. Är det. Alltså, det är han själv som ska behöva fucka upp det, tror jag. Ja. Det roliga nu är att båda har ju apor i lekarna. Så det ska bli intressant att se vad de får för Legendary här. Tror du att det är en apa rakt av om Kevin skulle topptäcka den nu? Jag tror att det är en apa, eller? Det borde vara en apa. Vad menar du? Ja, men om man du menar om man kommer spela den direkt? Ja. Jag tror det nästan. Ja, det är kanske hans enda chans att vinna. Ja. Ja, han har fortfarande... De räknar kort såklart, så de vet ju fortfarande om att han har en killslam och en execute kvar. Ja. Så det är två tunga removals. Räknar nog med en till brawl också, skulle jag tro. Han såg ju... Såg han två brawls förra matchen? Osäker på det. Jo, det gjorde han. Det var ju två dåliga brawls, som du minns. Ja, just det. Ja. Ja. Stämmer. Ja, han väljer att inte spela någonting här. Så Powder kan göra detsamma och använda, klicka på sin hero power och slå face. Inte slå face heller. Han väljer att ta en liten paus med sin dam. Siphon Soul där är inte riktigt vad han vill använda sig av just nu. Ja, svårt att se. Ja, Kevin måste ju göra någonting. Någonting måste han ju göra. Bran och silence är en två gånger. Extra mycket silence. Ja, en anledning är väl bara för att han helt enkelt känner att han måste få på något sätt ett board. Ja. Och Bran gör ju ändå att det blir dubbelt. Men ja, det är ju ingenting som kommer att hjälpa han kan. Ja, jag försöker att leta efter sätt som Powders skulle kunna förlora på. Ja. Ja, det är väl en slå bash och så är det hero power och så är det... Det var det. Det var Kevins bröder. Han vill inte dra kort riktigt här nu, såklart. Nej. Där kom apan. Ja, men nu är det nog bara ut med den då, tror jag. Ja, är det, han spelar väl Sylvanas först, va? Och sen en apa. Ja. Det här är, om det är någonting som kan få honom att vända matchen, så är det där. Ja, verkligen. Nej, han fick två tappade brorsor. Oj, det är jättestarkt. Är det verkligen? Varför? Ja, du menar två likadana, menar du? Ja, ah, precis. Okej, okay, okej. Okay. Ja. Det var precis det jag tänkte fråga. Jag tänkte fråga om man kunde få samma legendaries. Ah, men då antar jag okay. Att jag har svaret på min fråga direkt då. Ja. Men det var rätt schysst. Nu i det här läget tror jag att 7-4 är bättre än 4-7. Va? Nej, jag syftade på, eller tänkte på två stycken tinkers här. Som han drog. Han drog två tinkers också? Alltså, what the fuck? Okej, ja. We gotta see a Devilsaur army here, boys. Det var lite kul easter egg också när Cairn kommer till planen när han möter Warriors. Vad sa han? You are not the true worship, va? You are not fit to rule the horde. Okay. Role player. Det är likadant om man spelar Illidan mot Malfurion, så säger han någonting än hello brother. Något sånt där. Illidan mot Malfurion. Ja. De är ju som bekant bröder. Right. Gaslow är nu också med. Oj, han kan ju faktiskt spela Torsley och sen få lite mex med Gaslow efter det. Ja. Det är lite kul. Det är en meme. Är det en, den sjukaste vändningen vi har sett i Hearthstones historia? Ja. Får se om det är det. Det är ju... Oj, han valde att slå med den där istället. Vad... Nu kommer Powders guldapa här. Hur kommer det sig att han valde att dö med Sylvanasen? Osäker faktiskt. Väldigt, väldigt osäker. Han har väl... Tror väl att Powder sitter på två stycken slams. Eller en slam i alla fall. Då
då han bara ett kort kvar i leken. Han är väl garanterad att en slam. Det är precis sant. Det kan nog mycket väl vara så. Så, undrar om Brawlen kommer här. Och undrar om Torsli överlever. Får se om... Ja, vad som överlever här. Ja, det blev en apa som överlevde. Så... Då kommer... Fan, jag vet inte om det är sonen eller brorsan eller sånt där, men... Ja... ingen aning heller. Ja, men nu är det två mechs. Och Ysera också. Det ska väl den här värt att notera att Ysera är också ett sånt där som kan vara riktigt bra just nu. Och nu kommer 2-7-4 ut. Och båda brawlsen är borta. Och... Jag vill inte vara den som säger I told you so, men I told you so att Armor spelar inte jättestor roll i den här matchupen. Nej, nej, det stämmer. Men han kan vinna på... Jag tror att han siktar mer på att vinna på fatig här. Kommer han spela apan? Det gör han nog, va? Ja, han slår ut 7... Han dör 7-4 nu. Och så spelar han apan. Och så är det apan. Nej, han har inte... Jo, han får... Han har inte roll med apan denna runda. Nej, han valde att göra armor up istället. För de här tre goten är ju typ... Så han måste på ett sätt försöka överleva så att Kevin dör på fatig. Ja. Frågan är om det är väl Ysera nu, eller? Ysera måste väl vara ett bättre player. Ta inte upp Gaslow här måste det vara. Nu kommer... Åh, oh, det är... Det där kan vara... Alltså... Det är en sån intressant match just nu. Nej, där kom larvnissen. Men det där är inte dåligt. Han kommer ju få en till mech av Gaslow, eller? Ja, det är sant. Han kommer ju slå och sen slamma. Ja. Om man inte vill ha en... Nej, han vill ha mycket hellre en legendary här. Istället, va? Måste det väl vara? Ja, ja. Det är han... Eller vad de... Istället för vad? Istället för slam. Jag tänkte ifall han ska slå och sen slamma Gaslow. Han offrar en. Ja. Just också eftersom han inte vill att han ger med mig kanske. Maybe, I don't know. Ja, nu kommer Powders guldapa här. Och se vad han plockar upp. Aj, aj, aj. Det är riktigt kassa legendaries här för Powder. Ja. Jag vill bara säga, nu jag vill höra hur Kevin säger, vad var det jag sa om Elise i Rinolock? Vad var det jag sa? Det känns som någonting som kommer att hända, faktiskt. Alltså den här Enhance och Meccano kan ju vara så fucking big. Ja, verkligen. Man går i face här. Det enda sättet jag kan vinna på är att vinna på fatig. Ja, verkligen. Han är inte ute i matchen heller. Långt ifrån. Jag menar, han sitter ju på 1 miljon HP liksom. Och, Infinity Mech, det är faktiskt sant. Han bara spelar... Okej, okay, go! Go! En till, go! Ah, där är jag! Nej, vad hände där ens? Blev samma... Det blev en grej. Åh, oh, shit. Det blev grej. LOL. Åh, oh, nej, det blev... Okej, okay, det blev faktiskt en rätt rolig sista match där. Vi ser Powder är rätt nöjd. Åh, oh, Powder är riktigt nöjd över den vinsten. Han var som strösalt i såren och få en kyckling, eller vad fan det är, ekorre av Ysera där. Ysera. Ja, det är inte det bästa man kan få. Nej. Och Powder är vår vinnare av Bunker LAN. Första någonsin. Otroligt stabilt spelat. Inte många missplays vad vi såg. Jag vet inte om ni tittare såg så många. Men riktigt starkt jobbat. Och starkt jobbat av Kevek också. Och komma till final såklart. Ja, verkligen, verkligen. Jag tror, om det stämmer här, jag tror det stod i chatten att Knuga var med 3-0 mot Kias i bronsmatchen. Det är oj, oj, oj. Ingenting jag vågar stå för helt. Vi har inte hört något officiellt om det. Utan det har gått ryktesvägen så att säga. Så att det kan vara helt fel ute. Vi kommer väl försöka få någon sorts kanske vinnarintervju av Powder. Och jag vet inte om vi kommer klämma in en... jag vet inte ens vad man ska kalla den. Ja, vi fick konfirmerat att Knugen faktiskt vann med 3-0. Jag vet inte om vi kommer få en intervju med både vinnaren och förloraren i finalmatchen. Ja. Hade väl varit
Det kanske blir lite hets i och för sig. Lite hets. Om vi får både vinna den förlorare. Ja, inte samtidigt här. Vi vill inte ha bråk. Det blir strid och mord och grejer. Så jag vet inte om vi ska ha något litet break eller om vi vill försöka få fram dem direkt. Ja, vi kör inget break alls utan vi kommer få upp dem här på scenen direkt. Ja, och se om de har någonting att säga om det här. Vi hoppas att de har powder. Första vinnaren av bunkern LAN, 5000 kronor. Vilket, alltså det är rätt mycket pengar för att vara ett svenskt LAN. Och det är sjukt mycket pengar för att vara 16 spelare. Ja, verkligen, verkligen. Men det har ju varit otrolig kvalitet på spelarna. Så ja, det är ju det har det. Lite det... som om det hade varit en liksom 16-spelare invite-turnering nästan. Ändå, nästan invite-turnering, ja. Så. Men det har varit sjukt kul med så här stor, liksom, så här mycket kvalitet på turneringen verkligen. Okay. Vi ser här nu att powder kommer upp. Så ska vi se. Okej. Okay. Ska vi se så att vill du slå dig ner här? Cheat. Tjena. Ja, du har inte det här. Tjena Harald. Powder. Först, grattis. Tack. Det känns väl bra din dum fråga. Ja, jo, absolut. Innan vi ens börjar prata om någonting så vill jag säga att vi på åkerbordet snackade i och nästa mobbade lite Elise Starseeker i Renlocken. Ja, i Renlocken, ja. Den höll på och kostade där lite för det var sjukt samling med kort. Ja, jo. Alltså det är väl kanske den enda matchupen där Elise kan vara ganska bra. Där har man kanske inte har de korten man riktigt liksom behöver. Sen är min liska ganska speciell så jag spelar inte så mycket stora gubbar. Nej. Det är mest removal. Så. Men det kändes, vad vi såg i alla fall, det kändes rätt så stabilt spelat av dig hela vägen. Det var, fick du någon 3-2 vinst eller var det? Nej, 3-0-3-1. Ja, men det är stabilt. Är det? Ja, det är bättre för hjärtat. Ja. Men och särskilt när du kom hit som toppsida, det var det du som vette eller var Kevin? Ja, det var väl jag, alltså det jag vet. Båda var invited, så jag tror jag var den första sidan i alla fall. Så ni levererade båda två och kom till final. Så, ja, jo, absolut. Och 5000 är ju helt okej okay för, helt okay för att spela tre matcher. Det är inte BlizzCon, men, man tar det. Det är en bra start på vägen. Absolut. Så var det någon gång du kände att nu sista matchen här, det var något vi var, det såg inte du, ett rätt så grovt misplay av Kevick där med sin rogue? Jo, men jag fattar ju också att han missar för jag kan ju liksom räkna. Ja. Men alltså man såg ju på honom även i första gamet liksom att han var, jag vet inte om han var nervös eller vad det var för någonting, men det var någonting han gjorde ganska många misplays så det, jag tar dem. Ja, precis. Så... Var det någon gång under tiden du kände att du inte hade riktigt kontroll över situationen eller något speciellt tillfälle? Alltså, min lineup var ganska dålig mot Druid. Så det var liksom den viktigaste matchen när jag kunde vinna den direkt. Liksom, då kände jag att det är ganska chill. Liksom. Sen, ja, alltså... när man drog dubbel brawl mot Rogue i Warrior, då är man inte jätteglad, men jag lyckades vinna ändå. Så. Ja, det var precis. Vi sa ungefär också att brawl är ju schysst, men ja. Som sagt, Rogue behöver inte så många minions för att göra den där skadan. Det var lite så, not like this. Not like this. Så, okej. Jag vet inte om vi fick upp Kevick också, men annars har vi väl... Har vi någonting mer du själv vill tillägga? Nej, bara tack för alla som kollar. Om det var någon som hejar på mig, så tack för det. Det var säkert någon där ute. Ja, säkert någon skåning där nere som shit. Shit. Nej, men annars så ja, det är inget mer att säga. Det är lite skönt att du kunde försvara SKs stolthet. Ja, här jo, också. Precis. Liksom. Så, komma hit för att spela kan ju liksom inte förlora. Nej, och så slänga en hint här åt höger där vi har lite andra SK-spelare. Så. Okej, men vi vet inte om vi har så mycket mer att säga. Kanske lite bara att vi som kasar idag, det var jag och Firlo. Vi finns på Twitter. Firlo, kan jag få komma tillbaka här? Ja, jag kan. Tack så hemskt mycket för intervjun, Harald, och grattis återigen. Tack så mycket. Första vinnaren av Bunker LAN. Woho! Och så lite sellout på oss också då. Jag är då Silas Forwin och det här är Firlo. Jag kan börja med min Twitch är precis som jag heter, Silas Forwin. Likadant på både Facebook och Twitter och Twitch för att göra det lätt. Firlo.
Yes, min Twitter är Firlo. Nej, det är inte alls. Min Twitter är Viven_Firlo. Så gå in och följ min Twitter. Gå in och följ min stream jättegärna också. Jag streamar väldigt ofta på Twitch.tv/Firlo. Så ni får jättegärna gå in och följa allt jag har. Det är typ det viktigaste ni kan göra någonsin. Någon gång. Och ja, det var väl det. Det var jättekul att casta här med Absolut. Silas. Första gången jag träffade dig verkligen. Ja, vi har inte träffat innan och det tyckte jag funkade rätt bra. Sen är det ju väldigt roligt. Och tyvärr blev det bara en dag där vi verkligen fick köra full dag, men det har varit gutt här det. Ja, riktigt, riktigt nice. Och tack alla som tittar in. Det har varit en vardag. Jag tycker ändå vi har fått hyfsat bra med tittare för att vara en, vad är det, onsdag idag. Lite sent och så vidare. Så förhoppningsvis kommer vi få kasta igen både ihop och förhoppningsvis på Bunkern LAN om det kommer igen. Helge. Så tack så hemskt mycket för alltihopa och ha en trevlig natt. Yes.